Det första riktiga regelverket kring det här kom ju 2012 och det var ju efter finanskrisen. Och det man såg då, det var ju ett par exempel på när blankningar hade gått helt överstyr i förhållande och som ledde upp till otroliga squeezar när vi hade Volkswagen som gick flera 100% i värsta börskraschen och så vidare. Och då såg ju lagstiftaren ett behov av att vi måste få ut den här rapporteringen för att marknaden ska kunna ha den här informationen för att kunna förhindra den biten. Men den infördes ju egentligen då för att förhindra prisuppgångar som var liksom irrelevanta eller liksom konstiga, inte för att förhindra prisnedgångar egentligen. Många aktörer ägnar sig åt blankning när de tror på nedgång i aktien för ett visst bolag. EU kom med en blankningsförordning som reglerar blankning med syftet att öka transparensen och minska risken för instabilitet på finansiella marknader och samtidigt förhindra otillåten nakenblankning. Utomlands så finns det ju ofta blankningsförbud, men det syns inte användas i Sverige på liknande sätt vid stressade marknadsförhållanden. Ser du ett behov av det? Nej. Framförallt har ju det använts i finansiella kriser för att skydda banker. Man har en oro för de här negativa prisspiralerna som ska göra det omöjligt för dem att finansiera sig. Det har varit ett fåtal tillfällen, finanskrisen, jag tror att Greklandskrisen kördes det lite i södra Europa. I samband med corona så skedde det ett antal stopp. Men blankningar är en del av marknaden och en del att se till att man har en effektiv prissättning i alla lägen. Hur pass allvarligt ser ni på nakenblankning? Det ser vi väldigt allvarligt på. Det är ju ett mer konkret fusk än en transparent miss. Att folk utnyttjar prisavvikelser eller liknande och drar en fördel som andra inte har möjlighet att göra till. Och det finns ju ett par stora undersökningar. Bland annat var det en bank som fick en stor sanktion för att de hade tillåtit sina investerare att nakenblanka. Och vi har även riktat det mot tradingfirmor som har fått stora sanktioner för nakenblankningar. Vid vissa tillfällen så kan vi se att blankningen förändrats drastiskt utan att det matchar den totala handelns omsättning. Hur kan detta förklaras? Ja, det vi presenterar är ju inte blankningar utan det är ju nettokorta positioner. Och dagen efter en nettokort position har uppstått så ska det rapporteras det 15.30 som är brytpunkten. Och det här kan ju komma av flera anledningar. Det behöver inte vara att man har sålt aktier. Det kan också vara en derivatposition som har påverkats, antingen med att man har ökat eller minskat den eller att ett avslut som har skett utanför marknaden. Så det finns många förklaringar till varför en nettokort position förändras. Hur ser ni balansen mellan blankning som ett effektivt investeringsverktyg och risken för att det nyttjas på gränsen till marknadsmanipulation? När man kommer till marknadsmissbruksfrågan, det vill säga om det kan vara marknadsmanipulation eller inte, så görs ju samma typ av bedömningar på blankningshandel eller kortsäljande som det görs om man köper lång, alltså om man går lång. Gör man någonting i marknaden som bara är till för att påverka priset, då kan det röra sig om en marknadsmanipulation. Men om man har en negativ inställning till ett bolag och är villig att liksom sälja det på det här priset, då är det helt fine. Anses det rimligt att gränsen för publik blankning gäller först vid 0,5% av utestående aktier? Ja, det kan man väl tycka att det gör. Motsatta sidan, det vill säga köparna, så är det 5% när du måste anmäla om du har en flagga för ditt innehav. Och det gäller ju inte ens på MTF, så att det finns ju inga krav på att rapportera där. Men hur pass väl rimmar en effektiv och transparent marknad med att en nettokort position inte behöver rapporteras in förrän den överstiger 0,1% av aktiekapitalet i ett bolag? Det är ju en avgränsning som lagstiftaren har gjort för att se till att det inte blir för stor administrativ börda på de som faktiskt gör det här i relation till den transparens man vill få ut. Har ni identifierat att det finns ett kryphål där många blankare kan gömma sig under gränsen 0,1% och att blankningen därmed ofta är högre än den inrapporterade som ni har kännedom om? Blankning är definitivt högre, för det finns givetvis massvis människor som kan ha en position mellan 0 och 0,1. Men det är ändå en avgränsning för när faktiskt vi kan börja ställa krav på den här rapporteringen. Och den skulle nog sätta för stort administrativt krav på privatpersoner som gör blankningar om vi skulle sänka den gränsen. Vilka utmaningar möter ni när det gäller marknadsövervakning och rapportering av korta nettopositioner då handeln är anonymiserad? Den är ju inte anonymiserad för oss. Vi ser allt. Så att vi har tillgång till all handelsdata. Vi kan se vem som har gjort affärer. Den problematik vi har är att vi inte ser kundens konto, men vi ser kundens handel.
Och har vi en misstanke om att det finns en blankningsposition så kan vi givetvis då begära ut kontot från respektive bank. Men vi ser allt. Finns det ett behov av förändringar i lagstiftningen eller andra åtgärder för att öka transparensen? Jag tror det viktiga när det gäller transparensen det är att det ska finnas ett regelverk som är stabilt så att de som är skyldiga att följa att faktiskt ha koll på vad som händer. Ändrar man mycket i ett regelverk så kan det bli svårt för enskilda personer eller bolag att ha koll på vad som gäller. Och det blir även svårt för investerare att reda vilken information har jag rätt till att få. Så jag är ju för ett stabilt långsiktigt regelverk. Men det viktiga är att det finns ett regelverk som alla håller sig till.